Portalöverskridning färdig. Startsekvens inledd. Det funkar! Farkosten öppnar en reva som leder till Skylands. Hot streak. Supercharged. Okej, Skylander. Jag ser dig på min supercharger-spårande enhet. Jag ska leda dig, men du måste skynda dig. Ja. Använd accelereringsknappen för att åka. Och du kan styra med vänstra spaken. Det funkar, Hugo. Kusten är inte klar än, Kali. Hela portalnätverket är extremt instabilt och väldigt farligt tack vare kaos. Lyckligtvis har jag ställt in min spårningsenhet för att stabilisera dig. Stabilitet behöver så kan du ge den till mig. Flynn, nej! Jag tappade bort dem. Håll ut, Skylander. Jag försöker hitta din signal igen. Så ja, på rätt kurs. Mot Skylands igen. Jag vet. Nu fattar jag. Låt mig försöka igen. Portalen kollapsar! Skynda! Skylander, skynda! Okej. Du är nästan här, Skylander. Startar en visuell länk på den sista sträckan. Visuell länk? Ansluten, hurra! I want gold, Mazia! I want gold! Jag fattar inte att det faktiskt funkar det här. Få se! För du rackars tjena, Skylander-kompis! Om du behöver tips på hur man kör där, kom till mig! Kan vi rappa på lite, snälla Flynn? Välkomna, fångar! Det är kapten som talar. Vår stora och ärade ledare Kaos vägnar! Välkomna ombord! En vistelse ska säkert bli mycket otrevlig! Jag är bäst på allt! Som ni kan se är låsselderskylten tänd. Undvik att förflytta er rundskeppet eller använda hoppknappen till att hoppa över objekt. Skylanden är här! Vi är räddade! Jag hatar kompisar. Låt inte Moneybone komma undan med det här, Skylander. Det är Skylanden. Vi är räddade! Tack för att du räddar oss. Elkabellås. Använd vänstra spaken för att leva. Samla blixtar för att tjäna mer stjärn. Vänta lite. Jag vet. Växla. Dags att hälta till. Okej. Mina fenor börjar tröttna här borta. Ja, det där är bra jobbat. Sätt fart, Skylander! Ja, visst. Så ska det göras! Iron Equalizer. Skjut ner om, Skylander! Använd anfallsknapparna på din supercharger! Du, det finns något där uppe som kan bli till nytta! Ja. Skylanders kan trycka på anpassningsknappen för att anpassa dina farkoster när som helst. Det börjar bli ganska instabilt här uppe, Skylander. Bäst att du skyndar dig tillbaka till flottan. Fort! Ja. Möt oss i flyghangaren. Du kan inte missa den. Vi ska försöka hitta vårt skepp. Hallå, ska inte någonting hända nu? Jo, men det här är delen Mäster Eon alltid brukar sköta. Ja, han är lite fångad för ögonblicket.
Ingen fara, jag fixar det här. Skylanders från jordelementet är tjockare i den här zonen. Eller var det längre? Hugo, kom igen! Du klarar det här! Ja! Okej! Nu kör vi! Farkosten från jordelementet är starkare i den här zonen. Bra jobbat, Hugo! Min version var bättre. Ja, just. Okej. Kalle och de andra. Skylanders från mörkerelementet är starkare i den här zonen. Så du lyckades också flyva, Skylander. Jag heter Pro... Hallå, Skylander! Här borta! Ser du mig? Hallå! Alla ser dig, Flynn. Snälla, försök bara flyga rakt. Pinsamt hur mycket hon fortsätter med mig. Men vem kan klandra henne? Håll bara kursen, Skylander. Vi ses där uppe. Utrymningskapslar på nivå 3-6 aktiverade. Inleder förlossningssekvens. Vad är det som händer på skeppet? Varför aktiveras utrymningskapslarna? Sprid alla stridsflyg. Dags att ge våra oinbjudna gäster ett specialmeddelande. Ahoy, Skylander! Vi behöver en flygfarkost för att komma in i den här. Det finns fortfarande fångar på huvudflaggskeppet, Skylander. När du når det kan jag ta över styrsystemet så vi kan rädda alla. Ja, just. Buga er för undergångens ultimata domedagsstation! Akademin igen. Tack så mycket, Skylander.
Den kanske är lite sliten och så, men Buzz har rätt. Det är hoppets sista symbol i Skylands. Det är upp till oss att skydda alla. På tal om det, jag har mycket att stå i. Mäster Eon hålls fortfarande fången och vi behöver honom nu mer än någonsin. Men oroa dig inte. Max sa att hon gärna visar dig runt. Dra på trissor och fasaner! Kul att se dig, Skylander! Som Hugo sa, jag heter Max. Legendarisk uppfinnare av 87 miljoner saker. På fullaste allvar, 87 miljoner! Kolla upp det! Välkommen till vad som återstår av Skylander-akademin. Den där kaos har inte lämnat mycket att arbeta med, men våra dörrar är officiellt öppna. Nu när vi är rörliga kan jag samla material till reparationerna och ge oss luft under vingarna igen. På tal om luft under vingarna, den där knasiga fen, Persephone där borta, säger att hon är redo att hjälpa dig med några magiska uppgraderingar. Eller jag tror hon menar det. Vet aldrig med henne. Och jag är alltid här för att ge henne en hand. Speciellt med tekniska grejer och sånt. Extremt hysan igen. Så glad att få dansa med dig. Trots dessa skakiga och farliga tider. Det du ställs mot är farligare än allt. Och därför måste du vara mäktigare än någonsin. Jag är här för att hjälpa. Jag kan konvertera guld till magiska uppgraderingar till alla Skylanders. Göra dina krafter ännu starkare. Och inte bara här, nej. Dit du kan resa kan jag också resa. Jag kommer med största brådska för att ge dig uppgraderingar. Är du redo för en ny magisk uppgradering? Här. Farkoster kan också uppgraderas, men inte med eldmagi. Nej, nej. Vilken turlighet att Sharpfin kommit till vår ö för att hjälpa. Här kommer han för att prata med dig nu. Extremt farväl! Kul att ha dig här, Skylander. Jag heter Sharpfin, före detta baron, ny första mekaniker på akademin och deltids... vad ska vi säga? Opportunist, okej? Okay? Den där farkosten du kör runt med drivs av en unik riftmotor, kapabel att skapa en portal som låter dig ta dig till och runt i Skylands. Det borde hålla den där lilla flintesen på helspänn. Det är mitt ansvar att dina farkoster hålls i prima skick. Va? Tror du att jag har gjort allt arbete själv? Snälla! Jag har folk som sköter det. Förutsatt att de någonsin dyker upp med mitt skepp. Va? Nu kommer de! Skylander, jag ser att du redan har träffat mina polare. Det här är Fender, Socket och Clyde. Det bästa depåteamet i hela Skylands. Och de står till din tjänst. Du kan uppgradera dina farkoster när som helst och var som helst du ser dem. Gå och möt mitt depåteam, Skylander. Du kommer gilla vad de har att visa dig. Nu när du har trimmat färdigt din farkost, kolla in resten av vår akademi. Vi kanske har åkt på en smäll eller två, men vi står fortfarande på fötterna. Och gå och prata med Flynn när du är redo att sticka. Högsta växeln. Ser ni dubbel? Hej på dig, Skylander. Hoppas du gillar den guidade turen av akademin. Max har lovat mig en guacamolebar i cafeterian. En av många fördelar med att vara jag. Törnu mig. Max har betydligt viktigare saker på sin priolista än ditt sötsug, Flynn. Och det har vi också. Vi vet fortfarande inte hur vi ska hitta Mäster Eon. Jag tror faktiskt att jag hittat något. Det går rykten om en magisk drake som bor i molnbergen.
Den kan hitta vad eller vem som helst i hela Skylands. Allt han behöver är en personlig ägodel från den man letar efter. Okej, toppen Hugo. Men Mäster Eon är en ande. Hans ägodelar försvann för flera år sedan. Det stämmer inte helt och hållet. Jag kan råkat ha räddat en liten grej. Jag råkar nämligen ha Eons strumpa. Ja, det var ju inte konstigt eller så. Jaha, nej. Det här ämnet vill jag inte veta någonting om. Då så, alltså att det här är vår bästa chans. Är du redo att åka till Månbergen och leta upp den snokande draken? I want gold, Melia. I want gold. Överväxel. Vi behöver ingen gång. Witch pitcher. Bra gjort att ladda upp anfallet innan du skjuter för att sätta skräck i deras hjärtan. Kejsare Kaos storslagna trupper har förseglat alla portar som leder till templet. De lystrar bara till portgånggången som förvaras i det. Nej, men kolla! Hörru du tillhör inte någon av våra lojala trupper. Sätt igång larmet! Skylanders är här! Elementet är starkare i den här zonen. Se upp, Skylander! Kaos trupper samlas längre fram så att du inte ska nå molnblåsardraken. Kolla! Jag strålar att du kan använda det där luftskeppet. Bara du kanaliserar min häftighet när du flyger. Tror mig.
kommer, jag kommer! Du behöver inte gånga sönder den! Du igen, det här är inte roligt! Någon måste stoppa dessa Skylanders! Vakter! Ah! Var kom de ifrån? Överväxel. Farkosten för jordelementet är starkare än den här zonen. Du måste göra dig av med trupperna för att nå månblåsardraken. Här har du chansen, Skylander. De rör sig i riktning mot vägens ände. Skynda dig och blockera dem. Det är för långt för att hoppa. Wow! Riktigt mästerlig landning, Skylander, kompis. Boom! I want gold, Mazia! I want gold! Välkomna, småttingar! Var före till månblåsardrakens magnifika tempel? Ja, alltså, till mig. Nu vet vi var mäster Eon hålls fången. Men det blir inte lätt att ta sig dit. Din farkosts driftmotor har en uteffekt motsvarande 3,2 skriljoner blixtar. Men för att bryta igenom den kosmiska barriären och nå de odödas land måste du stärka motorn till 10 skriljoner blixtar. Det finns bara en sak i hela Skylands som kan generera den mängden energi, och det är molnrikets åskliga blixt. Vi har skickat ett meddelande till drottning Cumulus och bett om hennes hjälp. Men innan vi kan göra något måste Mags få några fältavläsningar från din farkost. Hon säger att det bara är en säkerhetsåtgärd. Hur är läget, Skylar?
Skylander. Jag hör att du behöver modifiera din farkost. Det är förstås inga problem överhuvudtaget. Kruxet blir att uppgradera riftmotorerna med kraften hos en giljon blixtar utan att orsaka en kedjereaktion som kan förinta hela universum. Bokstavligen. Jag katastrofoserar igen, eller hur? I alla fall, du kan väl ta en av dina farkoster på en tur på den nya banan jag har byggt och samla kuggdelar så jag kan få dig kalibrerad och allt det där. Vi har en testbana för hav, land och flyg. Använd dem när du vill. Rätt härlig, va? Drottningen väntar i hologiseraren. Bäst att gå dit och kolla det där med åskliga blixten. Ja, men självklart, Bas. Jag hjälper mig. Verkar som vi får ta en trip till molnriket. Här vet du, hon brukar inte släppa in vanliga dödliga i sin kungliga stad. Tur att du har mig med dig, eller hur? Men suck. I alla fall, se till att du har allt du behöver. Sen är det bara att du pratar med Flynn när du är redo att ge dig av Skylander. Seger igen. Där är drottningen. Hämta den åskliga blixten så sticker vi härifrån. Välkommen till molnriket, Skylander. Du förstår, vi hade blixten helt klar åt dig. Men... jag är ledsen, Skylander. Du måste komma till stormhornet för att bli av med molnen, Skylander. Skynda! Du måste vara försiktig när du tar dig genom dimman. Den är ett perfekt ställe för bakhåll. Infiltrators. Rackan. Det där trollet åt upp alla mån. Undra om de är goda. Tack och lov att du är här, Skylander. Den där förskräckliga kvällan är bra. Sina smutsiga troll till vår vackra stad. Du måste stoppa honom. Den där snurrande kristallen ser ganska skruvad ut om du frågar mig. Slå vad om att de fäller ut bron där framme. Så du håller med mig. Ja, så ska det se ut, Skylander! Boom! Enda sättet att nå stratosfär är via den här vägen till marknadsplatsen. Marknadsplats? Jag har letat efter nya flygplan som ger mig uppmärksamhet. Målfolket är jätteduktiga på krimskaps. Den här zonen.
Stratosphere har överbel... Stormspawner. Jag vill inte verka petig eller så, men du vet att du jobbar. Du måste stoppa Lord Stratosphere innan molnriket förintas. Sätt igång, Skylander. Ja, låt inte den här stora klunsen komma undan med den här åskliga blixtsaken. Farkosten från jordelementet är starkare än den här. Hallå, den här flisen kör om utan att signalera. Skåda den åskliga blixtens kraftiga ynkliga underlänningar. Du styr rätt bra för Valantis, men få se om du kommer igenom det här. Ja, det är en riktig luftsäck. Skylander, visa det där molniga kräket till din riktig flygning. Skylander, visa det där molniga kräket till din riktig flygning. Stoppa Lord Stratosphere innan molnriket förintas. Sätt igång, Skylander. Du är en envis lantis, Skylander. Men vi har metoder för att hålla din sort borta från molnriket. Soldat, bli inte slapp med träningen nu. De odödas land blir ingen dans på rosor. Sluta lata dig och sätt fart. Det här är min stridscirkel. Det är här jag får dig i topptrim inför striden mot kaos. Som du kan se är den utrustad med en Greebel-matare av senaste modell. Beställde den från senaste katalogen av månadens medhjälpare. Det är bara att dra i spaken för att sätta igång med din träning. Och prata med mig innan du är klar med träningen. Såja, Skylander. Det räcker. Må hända att jag är lite hård mot dig, men det är bara för att du är vår bästa chans att hämta hem Mäster Eon. Din farkost borde vara redo för resan till de odödas land nu. Leta reda på Flynn när du vill ge dig av. Och kom tillbaka i ett stycke, soldat. Annars får du mig att oroa dig för. Ledig! Håll dig till... Hur är det på dig, Skylander? Är du säker på att du är redo att ge dig av? Ja, men du kan ta all tid du behöver. Ja, men kanske ta något att äta först. Idag serverar jag köttfärslimpa! Flynn, det är okej att vara lite rädd. Jag menar, ingen här vill åka till de odödas land.
Hallå! Jag är inte rädd. Jag råkar bara tycka om köttfärslimpa väldigt mycket. Kösses. Transporterna måste ha varit på väg mot de odödas land för att lämna oss där. Jag slår vad om att greve Moneybone byggt ett hemskt fängelse där. Oj då, det betyder att det kanske är fler än mäster Eon som sitter i knipa. Bäst att vi sätter fart. Nu är det bråttom. Är du redo, Skylander? Seger igen. Hejsan! Ni förstår, jag har talat med tusentals kungar och tyranner och vet ni vad de alla har gemensamt? Oro. Men oro är inte mer. Mitt namn är... Det här stället ser inte alls! De där tunnorna kan inte tappa hur mycket krut som helst, Skylander. Skylanders från mörkerelementet är starkare i den här zonen. Specialagent 321, kodnamn Softpod. Uppsamling. Farkosten från teknologielementet är starkare i den här zonen. Kan tycka att något slags alarm borde gå igång när man river ner en fängelsegrind. Sväng av vägen och håll händerna i luften. Förlåt, vad sa du? Jobbat, Skylander. Du har infiltrerat det mörka och vresiga monst... Skylanders från odöda elementet är starkare i den här zonen. Tack och lov att du är här, Skyler. Du vill inte...
Defenders från eldelementet är starkare i den här zonen. De här avloppsrören är... Vet du, min lyxiga traptaniumtag. Greve Moneybone. Visst! Nu har du verkligen... Om det händer än du önskar, Skylander, så ska du få en mig, men vi har ingen tid att spilla. Vi måste ha stängt ner greve Moneybones rehabiliteringscenter. Men Kaos är fortfarande på fri fot och ställer till det för hela Skylands. Jag såg Sky-Eaten på nära håll. Hur kan vi stoppa något så otroligt kraftfullt med Streon? Själva Sky-Eater är inte problemet, Hugo. Fifflan också! Det här låter inte bra. Det är vad som finns i den som vi borde frukta. Skyddat av Kaos domedagsstations förtrollade pansar vilar vad som återstår av mörkret. Och det växer sig allt starkare. Nåja, det är bara den ondaste kraften i hela Skylands. Låter inte så illa. Du råkar inte ha någon plan för hur vi ska kunna stoppa den. Så länge ljusets kärna lyser kommer mörkret vara fångat i den där hemska Sky-Eaten för stunden. Men vi måste skynda oss innan hela Skylands förstörs. Kom Hugo, vi har mycket att göra. Verkligen skönt att ha Mäster Eon tillbaka. Om någon kan peka oss i rätt riktning så är det han. Vi kan inte hålla den här ön i rörelse hur länge som helst. Förr eller senare kommer vi stöta på någonting otrevligt. Åh, nej, det är han. Jag vet inte vad du har hört om mig, men jag är legitim affärsman och underhållare. Allt jag kan göra i dessa oroliga tider är att erbjuda mina tjänster Olli. Och, ja, göra en liten förtjänst på det. Om du vill ligga på topp måste du tävla mot de bästa. Och gissa om jag har de bästa. Jag ska ge dig en ordentlig utmaning och belöna dig när du är väl ifrån dig. Kom och prata med mig här när du är sugen på en utmaning. Pandegast är en av mina, ja, mer skrupelfria kompanjoner från den gamla tiden. Bäst att se till att han inte har något fuffens för sig. Djupt inne i
magi, busarnas mystiska bibliotek, finns en serie böcker som förtäljer historien om mörkret och hur mörkret besegrades. Jag tror att informationen i de böckerna kan hjälpa oss att gå segrande ut ur det här. Men biblioteket är enormt! För att inte tala om förbannelsen som vilar över det. Hugo har rätt. Till och med utan en förbannelse skulle det ta flera år att hitta vad vi letar efter. Kanske, kanske inte. Tänk om jag sa att jag kan fixa en magibuse som kan hjälpa er att ta er fram i magibusarnas bibliotek. Vill jag veta hur? Hallå, det här är helt legitimt. Typ, någon magibus i en stridsarena jag har talat om har lovat att bevilja en önskning om någon lyckas besegra honom i ringen. Allt vi behöver göra är att ställa upp och, ja, vinna. Vad säger du, Skylander? Är du redo att bli mästare på Battle Brawl-ön? Överväxel. Ja, det här är min sorts stridsfält. Vi måste... Välkommen till... Skylanders från vattenelementet är starkare i den här zonen. Ser man på? En tvättäkta Skylander i mitt labb. Hallå, hallå, hallå! Du var med allt en udda ur... Skylanders från teknologielementet är starkare i den här... Vad man säger.
vinnare! Ach, så synd det du fick göra mot min mästare. Du skulle väl inte kunna tänka dig att ersätta honom? Den här, hon är helt förskräcklig. Kunskapen du söker, det finns i fornfolk. Skönt att bli av med det där krypet. Han gav mig kalla kårar i stora doser, om ni förstår vad jag menar. Magibusarnas bibliotek innehåller några av de farligaste och värdefullaste böckerna någonsin. Det spelar nog ingen roll att det är övergivet. Vi lär stöta på trubbel ändå. Men du har tur, för Mags håller på att bli färdig med en ny och renoverad butik. Den har till och med en vänlig försäljare. Hejsan Skylander! Välkommen till den nya akademibutiken. Kom in och se dig omkring. Du kan väl ta en titt och skaffa vad du behöver innan vi gör oss av? Vi träffas vid Mäster Eon när du är klar. Du behöver en havsfarkost för att komma in här. Har du haft tid att se vad vi har till salu? Vi får nya leveranser och fyller på förråden hela tiden. Kom tillbaka ofta. Och tala om det, se till att spara alla bevingade safirer du hittar. De där små godingarna ger rabatter hos mig, hos Sharpfins depåteam och på Persephones uppgraderingar. Mäster Eon och de andra väntar på dig. Lycka till där ute, Skylander! Spellslamser har avslöjat att böckerna vi letar efter finns någonstans i urfolkets salar. Men salen är stor och vi har ont om tid. Därför måste alla som kan undvaras från akademin följa med på det här uppdraget för att hjälpa till med jakten efter böckerna. Kaos och mörkret hotar oss alla. Det här är nyckeln till att sätta stopp för deras ondska en gång för alla. Wow, ja, jag ska vara lika bra på att inspirera som den här snubben, men ändå, det är svårt att tagga upp sig inför ett besök på bibblan. Eller hur, Hugo? Ja, strunt samma. Wow, vilket otroligt ställe! Se på alla böcker! Jag kan stanna här hur länge som helst! Fokusera nu, Hugo. Vi är här av en anledning. Skylanders från jordelementet är stark. Jag tror jag har hittat en bok. Innan de skapade portalerna. Århundraden senare, i portalmästarnas tid, har Skylanders blivit de största kämparna världen någonsin skådat. Inga fiender eller spillror kunde stå pall för deras. Plötsligt drabbades landet av jordbävningar och efterskalv. Någon stor ondska frammanades i magibusarnas mystiska borg. De försåtliga magibusarna hade ryckt upp den fördömda relik som släppte in mörkret i Skylands för hundratals år sedan. Mörkrets riftmotor. Men vägen till citadellet var förrädisk. Fara lurade i skuggorna. Skylanders kämpade sig fram genom faran och rusade rätt in i magibusarna. Men så, utan förvarning, började hela Skylands själva. Och en våg av skräck svepte över landet när en stor och förskräcklig skugga bröt ut i borgen. Jag har alltid fått höra att det var urfolket som... Skylander, kolla här! Du borde prova den här. Nåja, kom tillbaka med en flygfarkost när du... Vad ska du göra? Du måste se den här boken! Den här berättar om hur... Kriget mot mörkret hade nästan förlorat.
Skyland. Men att hitta den ska det bli det farligaste uppdraget av dem alla. Mörkret visste att ljusets kärna skulle innebära slutet. Så de attackerade. Dess mörka kraft var bortom allt förstånd. Det krossade berg och broar som ingenting. Mörkrets raseri skakade marken och förintade allt i sin väg. För mörkret visste, om dess kraft skulle växa, måste ljusets kärna hållas gömd. Skylanders lät sig inte skrämmas ens av denna stora ondska, utan fortsatte sitt uppdrag. De kallade på sina onda tjänare för att utföra sina hemska befallningar. Men det föll inför Skylanders som lealösa säckar av erfarenhet och skatter. Mörkret blev desperat. Gång på gång anföljde med förnyad ilska. Och till sist, efter en lång resa, nådde de på talmästarnas förlorade citadell. Ljusets strålande kärna hade en... Fitt i rackan! Verkar som att mörkret... Hejsan, Skylander! Kolla in det här! Jag vet inte om det kommer hjälp... Okej, kom tillbaka med en havsfarkost när du är klar. Jag slår vad om att nästa bok kommer vara ännu mer spännande. Oh, hej ska... De goda styrkor hade upptäckt ljusets kärnas... Skylanden skrev till handling. Det fanns bara en chans... En storskalig attack för att driva mörkret mot själva kärnan. Men mörkret skulle inte bevekas så enkelt. Mörkret la ut fällor och hinder för Skylanden. Men Skylanden lät sig inte hindras. Ständiga kraft. Dess mörka makt skar upp himlen och brann fram över landet. Striden ekade över hela Skylands med slag som lämnade kvar krossade öar. Slogs det tillbaka tills det var inom kärnans räckvidd. Och då fylldes himlen av det strålande ljus. Undan stött av ljus. Några förslag? Laffasbottom! Vad kallar du mig? Kalle har rätt. Du måste hitta bokens författare. Oj, den där landningen såg skakig ut. Bäst att du kollar hur Tessa mår, Skylander. Jag måste granska boken vi hittade i magibusarnas bibliotek efter ledtrådar om var Pomfrey befinner sig. Är det okej? Ja, jag skulle säga att en kraxande fjädermadrass behöver en flyglektion med gamle Kapten Flynn.
Jag klarar mig. Jag är bara lite omskakad. Och det var inte Whiskers fel, Flynn. Det blir farligare och farligare att flyga för varje minut som går. Vi fick evakuera hela trädgläntan för att komma bort från Sky Eaten. De är i säkerhet nu, så jag beslutade mig för att komma hit och hjälpa. Vi tar emot all hjälp vi kan få. Kom med så ska vi förklara allt. Tillåt mig. Du förstår, Tessa. Det hela började med en tortilla. Det här kan ta ett tag, Skylander. Du kan väl gå och berätta för Mäster Eon att Tessa mår bra? Jag förstår verkligen inte vad det här... Var hälsad, portalmästare. Du har kommit långt under din tid här i Skylands, men det finns mycket kvar att lära. Här kommer du åt allt. Fortsätt vara lika modig som det varit hittills, så dröjer det inte länge innan du når högsta rang. Ett stort äventyr väntar dig, portalmästare. Mäster Eon, jag har hittat honom! Jag har hittat Lefasparum! Enligt ett stycke i hans sista bok planerar han att dra sig tillbaka i Kläggegläntan för att arbeta i ensamhet. Bra gjort, Hugo! Leta upp Flynn när du är redo att ge dig av. Kläggegläntan, det är rena vildmarken. Det lär bli svårt för dig att hitta den där lilla maskpisen. Det är nog bäst om jag följer med. Du, om du vill spendera lite kvalitetstid med mig, då behövs inga ursäkter, Tessa. Jag fattar. Det är så roligt, Flynn. Jag ska bara kalla på Whiskers så är vi redo. Nej, inte Whiskers! Okej, Skylander, vi är redo att leta upp Pom-Pom Fuzzybottom. Överväxel. God morgon allesammans! Dags att gå upp och möta dagen. Det glänser verkligen om er idag. Vem pratar om mig? Prata bara med min samling. Det blir så ensam på utställningen. Kanske. Som utlovat av hit. Hallå, små konstiga kryptyper. Kan någon hjälpa mig ner? Spel i dubbel. Feejumper. Hur går det där nere? Konfekter och kanelbullar. Har du en varkost? Den glänser så fint. Kakor och kanel och tuggummi bubbel. Jag borde inte vara här och leta trövel. Vill du se min krypsamling? Försiktigt, vissa av dem är giftiga. Skojar det bara, alla är giftiga. Oj, du kom i kapp. Du måste vara snabbare än så för att slå mig, Skylander. Wee! Spring för glatta livet, spring! Men du hamnar i en låda på min utställning. Du tar verkligen de här jaktvarianterna till nya nivåer, Skylander! Försöker hålla mig till kosmetiska skador. Försöker! Du var inte i ny skick i alla fall. Skylanders från vattenelementet är starkare i den här zonen. Kolla här! En cells... Ah!
farkoster från jordelementet är starkare i den här zonen. Smutsig när du håller på och härjar i leran. Du måste vara ren, fin och redo för utställningen. Dags att bada! Hallå där, Skylab! Skåda! Bara samlar föremål. Om jag inte får dig så får ingen dig. Farkoster från teknologielementet är starkare i den här zonen. Jag slår vad om att ingen har en plats Skylander i samlingen. Odödlighet. Jag ska krossa dig och sätta ihop dig igen. Jag inte får dig, så får ingen dig! Odödlighet. Du tar inte mitt dyrbara samlarföremål! Avtal. Du vann pomfri rättvist, Skylander. Det stämmer fortfarande inte! Inga krås nu! Jag menar det! Tack för hjälpen, pomfri. Det är en sån ära att få träffa dig. Jag har läst alla dina böcker. Okej, det räcker med Smeker Hugo. Han är bara en författare, ingen kändis direkt. Hör upp nu, Pompom. Vi tror att du sitter på den information vi behöver. Börja snacka. Ja visst. Ljusets kärna som byggdes av urfolket håller mörkret borta. Men jag har upptäckt att den aldrig faktiskt färdigställdes. Dess ursprungliga funktion var inte att fungera som sköld, utan som ett vapen som skulle besegra mörkret för evigt.
För att färdigställa den måste du hämta den försvunna delen ur folkets öga. Först då kommer du kunna förverkliga ljusets kärnas potential. Whiskers, vad är det? Vad bär du på? Släpp! Släpp nu! Go! Go! Grattis, du hittar en troll. Duktig fågel. Det är inte vilket troll som helst. Det är Glumshanks. Bäst att ta reda på vad han gör här, Skylander. Under tiden kan Pomfrey prata med Eon. Vi ses om en stund. Så, hej. Jag vet att det här ser illa ut. Huvudet på spiken, ditt äppelpolerande troll. Verkar som vi fångat en av kaos spioner. Vet du vad vi gör med spioner? Vem av oss frågar du? Jo, herr Buzz. Sir, jag är inte kaos spion. Eller kaos någonting för den delen. Inte längre. Han sparkar mig. Spara snyfthistorien till någon som bryr sig, grabben. Mina ninjasoldater är på väg nu för att sätta dig i kedjor och lämna dig på nästa svävande klippa vi stöter på. Det kan vi inte göra mot honom, Buzz. Det skulle vara grymt, ovanligt och taskigt. Och tänk om man talar sanning. Tack, fröken Max. Jag har till och med tagit med en fredsgåva. Du får stanna för stunden, men låt mig inte ångra det beslutet, grabben. Få upp den där legendariska skatten, pronto. Jag vill försäkra mig om att den inte är riggad med en fälla. Välj en legendarisk. Tryck på förrådsknappen för att se dina legendariska. Så ska det se ut! Du borde prata med Mr. Eon nu, Skylander. Vi måste fortfarande hitta urfolkets öga. De goda nyheterna är att vi har hittat urfolkets öga. Tyvärr är en av de gigantiska titanerna i besittning av det för tillfället. En enorm varelse av omätbar styrka. För att hämta ögat måste du besegra dessa varelser. Men för att bekämpa en titan måste du bli en titan. Enda sättet att bli kraftfull som en titan är med det kolossala kornet, vilket en av dina gamla fiender, Kluck, har lagt beslag på. Han använder det till ytterst tveksamma saker. Du får bege dig till Klucks hemliga högkvarter för att ta kornet från honom. Tala med Flynn när du är redo. Kluck? Du menar kapten Kluck? Seger igen. Vad häftigt! Jag fattar inte att du ska till kapten Klucks stora kycklinghögkvarter. Du vet att det är centrum för kycklingdelikatesser. Inte illa menat. Flynn, jag vet inte. Hej och välkommen! Skylanders... Utmärkt! Du lär bli månadens anställd på nolltid! Wow! Verkar som att kapten Klack är ganska frikostig med sitt hönsfoder. Det finns på allt! Du kan säkert förstora och krympa de där fodersäckarna för att lösa det här pusslet, Skylander. Se om du kan förstora och krympa några av de där objekten, Skylander. Oroa dig inte för ringandet i huvudet, Skylander. Mosa dem, lojala drönare! Ja, det här kanske var fel verktyg för jobbet. Åh, vilken besvikelse. Nåja, jag får väl... Thank you.
stora hönorna blockerar allt. Skyler! Se upp för de där kycklingtorpederna! Skojar du med mig? Det är vad jag kallar snabbmat! Det lysande hönsfodret är överallt! Porten där leder till Klapps högkvarter. Du måste hitta ett sätt att öppna den. Grymt jobbat, Skylander! Kablam! Om du lever... Farkosten från eldelementet är starkare i den här zonen. Kapten Klacks XL-kyckling. Just nu har vi lite serveringsproblem på grund av den där grejen. Ja, oh, det är alldeles för stora. Du kan köpa enskilda rätter från min i till 5% rabatt. Företagsrabatt gäller inte för familjemedlemmar. Åh, oh, där är det Klacks officiella högkvarter. Åh! Oh. De hemligheter som väntar mina smaklökar där. Där är han! Välkommen till Kapten Klacks. Låt honom smaka på sin egen delikata utsökthet!
Du Tessa, vi borde nog ta tillbaka det magiska kornet till akademin innan fågel äter. Oh! Du må tro att du har vunnit Skylander, men... Som jag trodde. Okej, Skylander, det kolossala kornet är poppat, silat och lättsaltat. Du borde inte ha några problem att möta titanerna nu. Jag kan lasta upp när på Tessas fågel åt dig. Du kan väl se vad Glumshanks och Hugo gör borta vid önskebrunnen. Jag tror de kan ha en present åt dig. Har du provat önskebrunnen än? Det är en av de få magiska artefakter vi lyckades rädda. Den var på Lord Kaos saker jag inte är över att enlista. Han visste inte vad den var till för. Ärligt talat, jag tror han bara gillar att kasta sten omkring sig. Om du har en önskesten kan du kasta den i brunnen. Efter några sekunder kommer det upp en överraskning ur den. Jaha, är det det man har den till? Här, Skylander, ta den du. Nu när jag får stanna här med er på akademin så känns det inte rätt att be om mer. Ser man på. Jag hoppas du får användning av den. Jag tror Mags har lyckats hitta det kolossala kornet. Meddela Flynn när du är redo att leta upp urfolkets öga. Ja, hur vet vi ens att det här jättepopcornet kommer att funka? Ja, men tänk om vi slåss mot en stor titan. Och istället för att bli stora så blir vi, ja men du vet, mätta. Det kommer funka, Flynn. Det måste det göra. Om vi inte bygger färdigt ljusets kärna kommer vi aldrig kunna stoppa mörkret. Nej, jag tycker ändå att vi borde få provsmaka innan vi sticker bara för säkerhets skull. Men visst, vi gör det på ert sätt. Seger igen. Sänk rösten. Titanerna är inte de enda att oroa sig för. Legenden säger att de infödda vildtrollen dyrkar titanerna och verkställer deras hemska önskningar. In i... Den där massiva hummertitanen har urfolkets öga. Du måste bli lika stor om du vill ta ifrån honom. Rackarn! Här kan man snacka om att ordna det. Se upp! Nu kommer de! Det var nära ögat. Jag behöver hjälp här borta, Skylander. Oj, nu snackar vi rejäl XL-storlek på hela kena. Det har du rätt i, Flynn. De där snubbarna är gigantiska. Jag hoppas det kolossala kornet gör susen. Här kommer Whiskers med kornet. Men oroa dig inte. Det kolossala kornet gör dig lika stor som dem och jämnar ut oddsen. Sen kan du ge titanen en jättesmocka. Vi flyger i förväg och håller utkik, Skylander. Kom, Flynn! Okej, Skylander. Den där hulkande hummertitanen har urfolkets öga. Men det kommer inte bli lätt att nå honom. Ja, tydligen har den där XL-krabban superstora skurkar som säkerhet. Försök säga det tre gånger snabbt. Thank you.
Skylanders från luftelementet. Terra Shark. Koster från teknologielementet är starkare i den här zonen. Helt otroligt, Skylander! Kablam! Ja! Där har vi ögat! De var de oreda och vi levererade! Bra gjort! Nu när du har hämtat ur folkets ö... En gång till borde göra susen. Så, nu är allt redo för urfolkets öga. Kaos lär aldrig se det komma. Fatta... Mina vänner, att vi alla fortfarande står här är ett bevis på modet var och en av er besitter. Men jag är rädd att vi blivit av med vårt sista och bästa vapen i detta krig mot mörkret. Pratar vi om ljusets kärna eller den där gröna snubben som försvann upp i luften? Jag tror han menar kärnan, Flynn. Men Glamshanks är en hjälte. Vi måste vända om och hitta honom. Vi kan inte ens sätta ihop ljusets kärna. Den är totalt förstörd den här gången. Den är borta för alltid. Allting går fel. Mäster Eon, vad ska vi göra? Boom! Jag ska berätta vad vi ska göra nu. Vi fortsätter. Ledsen att behöva säga det här, men vi är enkla måltavlor för himla pirater i området. Vi överbelastade motorerna under flykten.
Vi måste reparera dem snabbt, direkt och pronto! Jag antar att Buzz har rätt. Vi har inte tid att oroa oss för ljusets kärna eller gamle Glammy. Vi måste få fason på skeppet innan det kommer mer problem. Gå ner till motorrummet och se om du kan få igång motor nummer 1 igen. Framsteg! Bra jobbat! Jag kollade motor nummer 2 och vi lär behöva lite tråd av pysslingguld för att få igångna. Gör du mig en tjänst och se om Sharpfin har lagt undan lite någonstans. Vet du vad, Flynn? Det Glamshanks gjorde krävde mod. Ja, det är sant. De flesta undviker mina smutsiga strumpor, men han... Jag tröttar dem med sån omsorg. Okej, det kanske inte riktigt var min poäng, kompis. Förlåt mig. Ge mig ett ögonblick bara. Lystringdemoleringsälskare! Jackpotten för vårt spektakulära huvudnummer har fått sig en seriös uppgradering! Hurra! Kaos främsta äppelputsare och person... Så, se vad du går för mot de bästa och bråkigaste i hela Skylands för chansen att vinna ära, rikedom och ett rikes hemligheter! Allt i åkpokalypsen! Den där rusla, inställsamma, falskspelande skojaren! Han snodde vår Glamshanks! Nåja, vi vet att han mår bra i alla fall, eller hur? För stunden. Men vi måste rädda honom. Det kanske inte blir så lätt som det låter. Varenda ondsint aspirerande krigsherre med hjul kommer vara på väg till den arenan för chansen att vinna Glamshanks. Hemligheterna han har i huvudet är ovärdeliga. Hemligheter eller ej? Glamshanks räddade oss. Så vi är skyldiga honom ett försök. Vad säger du, Skylander? Överväxel. Skynda dig, Skylander! Derbyt börjar strax! Håll i er hårt, demoleringsfans! För de snyggaste, styggaste och allra farligaste förarna i hela Skylands är här för att spränga oss. Glamshanksrisk... Skylanders från odöda elementet är starkare i den här zonen. Nedräkningen till åkpokalypsen har... Åkpokalypsen har börjat! Skylanden har äntrat arenan! Låt höra en stor applåd, gott folk! Håll applåderna, gott folk! Det är dags att fira med ett erotroligt anfall mot alla era sinnen. En stor applåd för Windburn och Törn! Jag tycker det är dags att plocka in en liten överraskning! Vad tycker ni? Folket har talat in med taggarna! Otroligt! Och den nya...
Fytt i rackan! Du brakar fram som en... Den sensationella Skylanden, rocket från ingenstans, slår till som Oskar i Åkpokalypsen genom att vinna kompaktklassmästerskapet, men kan prestationen upprepas? För nu får du möta dig i... har Turbo-Tees fråntagits kronan och vi har en helt ny mäktig mellanmixmästare, Skylander! Skylander har lyckats... Åh, oh, nej! Hör ni det, alla racingälskare? Ni vet vad det är just betyder. Just det! Härnäst! Den förrädande finalen för vår nya mäktiga mellanmixmästare i ett möte med den kolossala Wreckosaurus! Jag fattar inte att du ska möta långtradarnas kung, Wreckosaurus. Men oroa dig inte, vi är grymt stolta över dig som kommit så långt. Till och med om man äter dig. Och nu, den storslagna avslutningen på den största matchen på flera århundraden. För alla prispengar och för storpriset Glamchance. En varm applåd på vår kolossala mästare, Skylander! Och nu på väg in i arenan, den var... Åh, oh, ett förödande anfall från Rex Sky! Mäster Eon, går det ens att besegra mörkret utan ljusets kärna? Jag tror inte det, Hugo. Men om vi inte kan förinta... Jag tror att mörkrets riftmotor finns gömd på en plats som kallas urfolkets valv. Det var där urfolket låste in saker som var för farliga för att användas av vanliga dödliga eller något i den stilen. Det här är en förbjuden plats och den är garanterat hårt bevakad. Men om det är sant kan det här vara sista hoppet. Ta med dig Glumshanks. Han har bevisat hur värdefull han är i vår grupp. Tala med Flynn när du är redo att sätta igång. Jag gillar inte den här planen och bara som du vet så tänker jag utföra det här uppdraget i tystnad, i ren protest. Så varför pratar du fortfarande? Jag förstår vad du håller på med, men jag ändrar mig inte bara för att du flörtar. Däremot kan jag flyga oss lite. Är du redo, Skylander? Okej, okay. Är det bara jag som tycker att den här idén är sämre än tuggummi tortillas? Det där på insidan var inlåst av en anledning. Vi har inget... Försök att dra objekt mot dig nu. Utmärkt, prövningen har börjat. Och jag är med dig hela vägen. Oavsett vilket hemskt slut som väntar dig längre in. Farkoster från teknologielementet är starkare i den här zonen. Du måste samla delarna och bygga upp skyddsstatyerna.
fisken! Bortom denna dörr ligger urfolkets valv, Skylander. Du måste vara säker på din uppgift. Det finns inget rum för tvivel. Inte heller för handbagage. Mörka varelser kommer för att stoppa dig, Skylander. Högsta växeln. Ser ni dubbelt? Det är inte långt kvar nu. Detsamma kan förvisso säga som katastrofen. Jag hoppas att en av de där sakerna var till hjälp. Skåda. Mörkrets rim. Den här varelsen har fattat tycke för mörkrets riftmotor. Någonting i dess natur tilltalar dem. Du måste besegra dem om du vill ta det. Det är ditt öde att lösa det här pusslet, Skylander. Det är dig jag har väntat på. Jag vet inte vad ni säger, men den där ger mig kalla kårar. Ja, tror ni du kan förvandla Max till henne? Jag upprepar, akademin är under angrepp. All icke-stridande personal, rapportera till era förläggningar och stanna där. Lämna det här till proffsen. Låt se vad all hemlig ninjasoldatsträning gett för resultat, rekryt. Få bort de där himla banditerna från min ö. Rensa däcken, soldat! Boom! Så ska det se ut! De drar sig tillbaka! Bra jobbat, soldat! Jag visste att du skulle greja det! Ge mig en full inventering! Saknas något? Ja, någonting saknas! De tog Max! Vi måste skynda oss och jaga ikapp dem medan spåret är färskt. Hämta Flynn och Callie, så sticker vi! Sätt fart nu, Skylander! Sharpie har fått i ordning skeppet! Är du redo att sätta dit de där himla banditerna? Skylanders från mörkerelementet är starkare i den här zonen. Men vad har vi här? Är du här för att hämta din mekaniska vän, Skylander? Tyvärr, hon har ett jobb att göra. Uppgradera mitt Skytåg så vi kan komma bort från den här oredan. Skylands går under, kompis, och jag tänker inte följa med.
Här tar spåret slut, Skylander. Spetsa den där Skylander nu, kära. Låt inte de där elaka piraterna stoppa dig, Skylander. Mags räknar med dig. Håla dem rätt i kölet. Nej, det där är bättre huvud. Du får väg in i en tunnel. Vi får mötas upp på andra sidan. Ändra fördel av mörkret och smyg förbi de där luriga piraterna, Skylander. Vad är det där? De skjuter på sitt eget tåg. Akta dig, Skylander. Du vet inte när du ska sluta vara din usla Skylander. Grabbar, rikta avgaserna in i vagnarna. Få se hur mycket de uppskattar ett salt ombad. Vaken nu, Skylander. Luftskeppet gör en till räd mot dig. Få se hur du tar dig igenom det där. Tänt var det här. Jag ska tåghala er allihop om de kommer undan. Piraterna kommer använda en rökridå som skydd. Du börjar verkligen driva mig på grund, Skylander. Still nu, Sharpfin. Jag är nästan klar. Så, ta oss ner under tåget, Sharpfin. Jag kan säkert leda undan lokets avgaser. Få bort dem från mitt tåg. Håll ut bara, Skylander, kompis. Vi fixar det här. Eller ja, Kenny. Här kommer luftskeppet igen. De har alla vapen redo. Du börjar närma dig lokvagnen. Så, var är alla? Jag gillar inte det här. Inte alls. Vakthåll! Se upp, Skylander! Jag är kapten på det här tåget, Skylander. Jag tänker inte finna mig i fripassagerare. Släng dem överbord. Så ska det se ut. Armen på däck och sen till attack. Visa vem som bestämmer. Kan ingen av er stoppa dem? Det är jag som ger order här omkring. För räddningen, Skylander! Ljusets kärna är förstörd! Skyklantarna fullkomligt besegrade! Det här borde vara livets bästa dag! Vad är det för fel på mig? Tack vare Mags är arbetet med mörkrets riftmotor färdigställt. Det är dags att skicka tillbaka mörkret till det hemska hål det kröp ut ur. Tyvärr skyddas mörkret fortfarande av Sky-Eaterns förtrollade rustning. Det enda sättet att få jobbet gjort är att ge sig in i odjurets mage. Glumshanks ska hjälpa oss in i Sky-Eaterns kontrollrum. Resten är upp till dig. Det här är vårt sista hopp, soldat. Ut med dig nu och gör en gammal ninja stolt. Ja, jag förstår att det måste vara jobbigt, Glumshanks. Du vet att hjälpa oss stoppa din gamla chef, Kaos. Jag kan inte låta honom förstöra hela Skylands, men tror du att han någonsin kommer att förlåta mig? Om han tar förnuftet till fånga? Inte en chans, gröna amigo. Jag är rätt säker på att han aldrig glömmer det här. Flynn! Det där spelar ingen roll nu. Vi måste föra in mörkrets riftmotor i Sky-Eaten innan det är för sent. Jaha, nej. Nåja, det börjar väl bli dags att få ett slut på det här. Jag är redo när ni är det. Kaos, framtidens härskare över universum, ska verkställa Skylands totala och fullständiga undergång. Och det... Okej, plan B. Vi...
Okej, klara, färdiga, gå! Fast en sak bara, det där hade varit mycket lättare med en Skylanders från teknologielementet är starkare i den här zonen. Vi har fått sällskap! Tack för oss att skapa och låta Skylanders ta hand om det här. Vi fortsätter och se till att mörkets läbbiga riftmotor är redo. Från jordelementet är starkare i den här zonen. Åh oh, nej! Jag tror han har listat ut att du är här inne. Dåraktiga Skyclamp! Tror du verkligen att... Skylanders från ljuselementet är starkare i den här zonen. Vi har låst in oss på din position. Vi ses vid ingången till kontrollrummet med mörkrets riftmotor. Då, schysst! Nu, Kaos! Dags att visa de här dårarna! Inget guld, ingen ära! Vilken rackans avslutning! Snacka om att hjälpa Skylanders, splitter nya kaoskompis! Bort med dina äckliga tortillahänder, babian! Jag är inte din kompis! Jag älskar honom. Det här är kapten som talar. Håll i er, gott folk! Nu blir det super! Mer!
Ni trodde väl inte att det här var över än, va? Ni kan inte besegra mig, dårar! Skylands är dödsdömt, universum är mitt! Alla ska frukta och lyda mig! Jag är mörkret! Fort, portalmästare! Mörkret är fritt! Du måste hitta ett sätt att stoppa det innan det lyckas fly och hotar alla världar i hela universum! Allt du har lärt dig på din resa har förberett dig för det här ögonblicket. Mörkrets hemska herravälde måste få ett slut! Annars är hoppet ute! Din största strid väntar dig, portalmästare! Klar, portalmästare! Kör genom redkraftringarna för att ge din farkost kraft! Ja! Jag återvänder aldrig! Universum! Jag, Kaos! Framtidens härskare över universum ska verkställa Skylands totala och fullständiga undergång! Och det... Wow, vilken rackans avslutning! Snacka om att hjälpa Skylanders, splitternya kaoskompis! Bort med dina äckliga tortillahänder, babian! Jag är inte din kompis! Jag älskar honom. Det här är kapten som talar. Håll i er, gott folk! Nu blir det super, mega, episkt! Mörkret är fritt! Du måste hitta ett sätt att stoppa det innan det lyckas fly och hotar alla världar i hela universum! Allt du har lärt dig på din resa har förberett dig för det här ögonblicket. Mörkrets hemska herravälde måste få ett slut! Annars är hoppet ute! Din största strid väntar dig, portalmästare! Kör genom redkraftringarna för att ge din farkost kraft.